Behöver du byta ABS-sensor på din Volvo? Ja, men då ska du titta på den här videon. Blåser rent där nere i hålet först och har du en av de här Volvo-bilarna, då är det samma process för att byta den här sensorn. Här nere har du en 10 mm skruv som vi ska lossa då. Där. Och eftersom sensorn här nu då är gjord i plast och allting annat är runt i aluminium, så är det bra att försöka få den att röra på sig om den inte släpper väldigt lätt. Så försiktigt stoppa ner en Torx 40 här. Någonting långt och hårt. Man kan köra i hålet då, så brukar de kunna komma loss, de här som den här precis gjorde då. Sådär. Har vi den gamla. Och sen här på högersidan då kommer kontaktstycket upp hit. Så att vi lossar på det. Och sen lossar vi på de här hållarna då, som håller kabeln hela vägen ner då. Och jag har ju klippt av min kabel, så att jag kan ta upp den direkt här då. Och här är också någon dragit en strippa runt motorvärmarkabeln som också då går runt den här. Så vi plockar även bort den då, och så ska vi sätta dit den. Så där har vi den gamla sensorn helt borta och så ska vi dit med den nya. Och på höger sida är det samma process, men då sitter kontaktstycket här uppe då. Så här har vi den nya givaren då. Skickar vi ner den och så sätter vi fast den i alla de här klämmorna då som fanns. Då drar vi på fast en nytt buntband här också då för ordningens skull. Här kommer ju den nya givaren då. Här är ju magnetisk, så se till att det inte är massa smuts på den. Och så stoppar vi ner den i hålet här. Och så även fast i hållaren här på fjäderbenet. Och så tillbaka med skruven. Har du några felkoder så raderar du dem med en felkodsläsare som du kan köpa hos V-Parts, precis som de här givarna. Och de finns länkade i beskrivningen eller i kommentarerna.